Ja, nej, alltså det här går inte. Stopp. Du, sessionbyte. Team deathmatch, nu har jag team deathmatch. Stopp, Ingela. Deathmatch, jag ska race. Jag ska race. Bookmark race. Stopp. Chariot of the God. Vad är det här? Chariot of the Gods. Klockan är 22:14. Snopp. Jag hinner spela. Rumpa. Tre varv, det måste vara kort. Kort race där. Kort race där måste vara. Cheetah, det här var en annan flow. Frimon. Vad gör jag? Cyclone. Elbilen. Den här elbilen. Elbilen har vi låtit. Det är skönt att köra med elbilar. De tysta brummar inte på en låt. Det luktar lite grann. Stinker inte. Stopp! Vad fan händer? Balle, vad är det? Ja, byggt bra. Besatt av gitarren. Stopp. Han är en bra bana. Stopp. Han är kul bana. Stopp. Inga assvåra parkour. Inga ass omöjlig wall rides. Allt fint. Här är nice. Jag säger saker inte mer. Jag säger saker utan att jag klarar på mig.
Här kommer jag. Kan du sluta? Varför tog jag mig? Jag är trött på mig. Ja, jag håller på så här. Senare saker jag inte vill. Jag undrar om jag vill saker. Tvångsmeningar. Kör då! I alla fall. Nu sa jag igen. Fan! Så på mig. Så arg på mig. Så jag håller på så här. Trött på mig. Så fucking jobbigt. Jag kan inte förstå hur jobbigt. Tvångstankar. Nu kör vi! Jaj! Lalalalalalalala! Kör upp då! Vi kör väl här då! Lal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 
Nej. Upp här och upp och så upp här och upp. Så. Rumpor. Det är nästan när jag blir arg också. När jag blir arg, då säger jag sådana saker. Då häver jag under saken. Men det är mycket ur att tänka på vad jag ska göra. Jag snackar alltid för sig. Jag snackar ofta för att tänka efter sig. Oj, så skulle jag inte ha sagt. Ord och meningar är bara ihopsatt i bokstäver. Och så. Samma som ålder är bara en siffra. Eller siffror. Man kan säga vad man vill. Ord och meningar är bara fortsatta bokstäver som någon har kommit på. Samma som ålder är bara siffror. Så någon har kommit på. Inte så bry sig. Aj! Rumpa, la. Utan la. Kör vi! Kör nu till dem! Ja! Det är bra här i elbilen. Elbilen är bra att köra. Tänk om man inte hade ord och meningar. Vad ska man säga då? Smock i rumpan, smock var det där. Ja.
klokt kort. Ja, jag ska säga. Jag ska börja så här. Du kan köra runt. Du har ratt på bilen. Vi har ratt på bilen. Det finns ratt på bilen. Vad är det? Yellow, black. Vad är det här? Galenskap, vad är det? Yellow, black, pride. Stopp. Som jag skriver. Vad är gulligt? Gulligt. Jag smiler nu. Jag hittar inte rätt smiley. Får jag då? Där. Okej. Jag har också tre varv. Fan är det. Ett varv räcka. Jag testar det här åt. Bättre kubik. En bättre bil kanske.
Surya tycks det vara på. Det var det, tycker jag. Oj! Stånd. Vad är det här? Stopp! Ja, smart. Malle. Oj, helvete! Det var ju saker i det här. Det är saker i. Nej, äckel går där. Äckel går där. Wow, vad oj! Satan! Wow, vad händer då? $18 var bara fjantigt lite flyg för det här. Like jag kan bygga för like för det här. Paris Hilton och Nick Hilton och sånt där babes som är här. Babes. Nu är det hit. Kom hit så får du ta. Ta race fort som tusan. Stay puffed. Face to face. Face to face horse. Face to face sheriff. Face to face aqua. Kara my way. Face to face hongo. Vad är det?
Over. Vad är det här? Det här måste jag köra. Bygga det. Jag kommer att bygga det bra. Snabbstånd. Det måste jag köra. Det måste jag testa. Det måste jag testa. Hej, jag ser igen honom, Mickis. Mickis slöt upp. Mickis med M. Så står han. Point. Nu kan jag slå. Nu kör vi. Snoppar. Det här. Galet resa också. Jaha, och vad händer här då? Stopp. Vad händer här? Så här kostar en GF1. Okej. Alltså, står det. Crimson helmet har jag. Nu har jag customer. Jag måste ha. Har en alien som kör. Min bil då? Du är handlös. Stoppa det kuggen kommer jag stå. Kuggen. Vad har ni gjort? Kuggen. Har ni gjort här igen? Vad har ni gjort här igen? Vad är detta? Vad är detta? Kugg. Vad är det här då? Rumpa. Nu då? Tog som rumpan. Vad är det här? Stopp nu här. Kuggen runkar, man kan få. Kuggen på. Vad är det här? Läskigt. Skyltdockor och... gubbar. Kuggen runkar, man kan få. Kuggen på. Vad är det för race? Kuggen race. Och här då? Fucked up, galet. But I like it. Älskar modded race. Modern race är så jäkla bäst. Kolla på det här! Stopp! Nej! Inte flimmer! Har ni epilepsi? Nu får ni blunda. Titta inte på det här alltså. Knappt så jag kan kolla på det här. Jag har inte epilepsi och knappt jag kan kolla på det här. Men äckligt att kolla på det här. Äckligt. Kolla inte på det här. Knappt jag kan kolla på det här. Åh.
ekkelt. Space Docker. Den här bilen vill jag ha i Fremont. Det låter som att man är i någon tunnel. Jag hoppar över det här om du har epilepsi. Har epilepsi, titta inte på det här. Du får blunda. Så att det inte händer emot dig. Du får anfall. Så du slipper få anfall. Så få anfall. Jag har inte epilepsi eller knappt. Jag kan också titta på, kolla på det här lite. Så äckligt det här för att se på. Åh, vad ska jag inte se. Jag kan inte se på det här, men man blir bara ljudet i det. Kuxen. Men det är inte så här. Brickade. Blunda för er egen säkerhet. Hoppa över det här riktigt. Ni som inte får det här. Flickan. Jag kan inte se på det här alltså. Jag blir i huvudet. Det ont i huvudet. Det var helt snedögd och så. Fan är det. För definitivt ont jag har inte över något. Flickar vet. Stopp för fan. Sabba, vad är det här så där? Tusen. Det här är kul bil då. Det är en rolig bil här då. Ta bort det här. Ta bort den flickan där området. Flickan är glad, det går inte att se på. Så jag får. Jag blir bara yr av att se på det här. Så jag blir bara yr i huvudet av att se på det här. Obehagligt. Det är obehagligt att se på det här. Kukslag. Snopp här. Jag visste inte att det var sådana här flickande underlag på här. Vill jag köra här UFO race med äckliga flickande grejer också. Uff. Mina ögon har alltså tokigt. Jag har faktiskt kört race,
kört race förut som haft sådana här undan. Kört många race förut som haft sådana här undan. Kör fast här. Jag vill köra ner och ta en bild på det här. Tycker jag. Så jag tar en bild på vägen på den här bilen. Kursa undan, Så in här och parkera. Så har jag tagit en bild på det här. Space Rocker. Coolaste bilen i hela spelet. Ta bort det här alltså. Jag måste blunda. Ta bort det här underlaget. Här är min egen bil. Man måste ha en Saba. Cool bil alltså. Saba. Okay, Chrome Brickade. Så vi har en sån här Brickade. Fick en sån här. Brott. Bort från den här biten. Jag får ont i ögonen. Alltså ärligt talat, jag får ont i ögonen. Och jag ser på det. Hypnotiserad. I rumpan. Värst från stackarna som har
epilepsi om man ska säga bara. Och man kan inte spela det här spelet. Det är anfall. Usch vad det är läskigt. Därför jag varnar den här folk. Bort med den här flickrädden på mål. Tomt jag är utbildad. Bort mål mot huvudet. Vakna med huvudet här då. Kolla på den här flickan. Kul flickan. Kul flickan. Gå stå i helvete. Bort från den här flickan. Måste gå bort från det här. Kul som helst. Kul som helst att inte gå på. Så den här tunnel också. Epilepsitunnel, tunnel. Kuk. Epilepsitunnel. Jag skriver varningstext. Absolut, jag vill inte gå in. Hopp. Har ni epilepsi, titta inte på sista riset. Alla, nice. Jag stänger av den här videon och ska sova. Så, blir det.